Hallå, hjärtligt välkomna till del 11 av The Railwayman. Där vi ska snacka lite om hur det går kring det där playoff-strecket. Om vi ligger bra med eller om vi måste slå till med en playoff-push här på slutet. Så det är lite där vi kommer behandla. Alltså. Det gamla vanliga helt enkelt. Inga större förändringar här. Vi ska starta med som vanligt och ta en titt på övergångar. Det har inte hänt så där jättemycket. Johnny Higham var vi inne på senast, att han har blivit utlånad. Dave Richards släppte vi efter att han som tredje målvakt, ingen roll han var speciellt sugen på att ha. Och klagade en hel del, så vi... Ingen spelare som någonsin kommer ta en plats heller, så att... Vi kom överens om att bryta hans kontrakt för att se om han hittar någon ny klubb här. Vi tar en titt här på... Jag vet inte, det verkar inte vara någon som är intresserad av honom. Övergångsstatus kan vi se. Nej, inget intresse överhuvudtaget. Oj, tråkigt. Så Matthew Neal då. Vänsterbacken har gått på lån till Tamworth i National League North. Ligger sjua där. Har gjort 6 matcher för dem. 1 assist. Börjar helt okej. Okay. Ja, det är det som har hänt på transfermarknaden, så att inte så där jättemycket att snacka om. Nej, vi går direkt på matcherna istället. Det är ju lite det vi behöver göra. Kan inleda med League One då. Den första matchen där, det är hemma mot Oldham. Har vi där, seger 3-2. Ska jag bara rätta upp mig. Usel första och 2-0 underläge efter en kvart. Han skriver ner lite fakta i och för sig här. De är tippade att komma nia, men låg i detta läge på en 22 plats. Kuserar där nere i botten fortfarande. I senaste 5 inför den här matchen. En vinst, 3 oavgjorda, en förlust. Och varken gjort mål eller släppt in mål egentligen. 2-3 där på de 5. Deras nyckelspelare Kevin Mbabu har ju fått slita en del, 23 matcher, ändå gjort det bra i ett lag som underpresterar något så fantastiskt, ska jag säga. Fick de även spela med sin andra keeper här då Coleman var skadad. Som jag sa, usel första, 2-0 i röven och ingenting fungerade under den där första halvleken. 3 byten, utskällning deluxe i paus, gav ju lyckad effekt måste man ju säga. Inte direkt dock, vi trevade, det var en ganska trevande start på andra halvlek faktiskt. Men vi växte in i det ju längre tid gick och fick sen också 1-2 målet som gav oss lite känning. Kom sen också 2-2 3 minuter senare av Chris Dagnall. Chris Dagnall som också sen avgjorde matchen. Hade ett massivt tryck i slutet, så inte så konstigt att vi vinner den här matchen till slut. Ser man till andra halvlek så är det väl rättvist, men ser vi till första halvlek där vi inte alls kom upp, så den hade ju dem, så att kryss kanske hade varit mer rimligt. Men seger för oss, härligt härligt. Sen var det cross av Burton. Ett Burton som låg riktigt bra med i tabellen innan den här matchen. Låg på en tredje plats, var tippad att komma tia. Eller är tippad att komma tia. Vi kan ta en titt var de ligger just nu då. Har nu rasat ner till en 11:e plats, så det är väl inte så jävla konstigt. Det är väl där de ska ligga någonstans. Senaste 5 för dem inför den här matchen. 2 vinster, 1 oavgjord och 2 förluster. Ser vi på deras nyckelspelare så är det Chris O'Grady. Anfallare. 11 mål på 22 matcher får vi se som bra.
i ett mittenlag på lån från Brighton & Hove. Så att han är oerhört viktig för dem. Lloyd Dyer för Burton var skadad i den här matchen. Lloyd Dyer har vi där. En spelare som annars absolut är en nyckelspelare för dem. Vänsterytter, eller högerytter. Och 7,10 i betyg. Så att det var en spelare de saknade en del. Just här då. Matchen har den var rätt jämn inledningsvis. Och de tog ledningen. En ledning vi kvitterade i 21 minuten. Sen var det ganska jämnt första halvlek. Och 1-1 i paus är väl ganska visande. För det är väl inget konstigt i alla fall. Får ett tidigt ledningsmål där i andra i 48 minuten genom Oliver Turton. Och sen klappar ju de ihop fullständigt. Vi öser på ganska kraftigt, inte så där överdrivet hårt, men får ju bra utdelning på våra chanser så att säga, och har ju full kontroll resten av den här matchen egentligen. Visar upp vårt fulla register och det är ju en guldstjärna på den här matchen. Det kanske är vår bästa match under den här säsongen. Mot ett bra lag liksom, det är inget bottlag vi möter. Så att den matchen kan man ju vara nöjd med helt klart. Sen kom ju en riktigt tuff match mot Huddersfield. En match vi också förlorade. Huddersfield som ligger på en sjunde plats tippade att vinna. Ni ser spelar de 4-4-1-1. En formation vi har haft ganska stora bekymmer med. De kommer in till den här matchen med bara en förlust de fem senaste. Två vinster, två avgjorda och en förlust då. Nyckelspelare för dem är Kachunga, Elias Kachunga. Lån från Ingolstadt. Och har gjort 22 matcher, 13 mål, vilket är bra. Såklart. 7,31 i betyg också. Är ju tecken på att det verkligen att nyckelspelaren verkligen har blivit en nyckelspelare för dem. De hade inga skador den här matchen och matchen kan man ju säga vad man vill om. Vi går ifrån att köra över Burton hemma till att bli överkörda av Huddersfield. Verkligen. Trots att vi då tar ledningen tidigt, va? 50 minuten. Det är ungefär vad vi har under hela matchen. De trycker på ordentligt och vi får backa av en del här för att inte blotta oss helt. Och gör det också bra, men tyvärr så kommer det ju två mål där i slutet. Inga att säga om heller, men det är alltid surt att släppa in ett mål som man tappar. Den enda poängen, eller den poängen man hade då innan, i just 90:e minuten. Men det är ju rättvist såklart. Sen hade vi bortamatch vid Birmingham mot Walsall. Inte Millwall. Där har vi Walsall. Ta en titt på matchen, inte på laget i sig. Ska vi se, Walsall som spelar sin 4-2-3-1. Vi har haft ganska lätt för dem de formationerna. Senaste fem har de 1-2-2, eller hade 1-2-2. Ska vi se, deras nyckelspelare är Milan Lakovic. Lalkovic tror jag. 24-årig ytter eller striker. Har gjort en bra säsong för dem på 7-27, 9 mål, 1 assist. Hade skador på sin målis tror jag. Ska vi se här. Spelare Dimitrio. Högerback, han var skadad under vår match. Och även Taylor. Där har vi Andy Taylor, vänsterback. Så båda deras ytterbackar då var ju skadade. Vad ska man säga om matchen? Jo, det var väl fulla spjäll
i första halvlek, det måste man ändå säga. Vi tar ledningen i 6:e minuten, 6 minuter senare kvitterar de, tar ledningen sen i 19:e, vi kvitterar igen i 27:e. Det stämde inte alls, vi hade fan ledningen 2-0. Ilieva har ju faktiskt gjort mål där också, förlåt mig. Vi gick upp till 2-0, de gjorde 2-1 och 2-2 innan vi gjorde 3-2, vilket var resultat i paus. Sen gör de mål i 74 efter att Robbie Patton dragit sitt andra gula, tyvärr. Ställer ju till den del. Och det målet kommer ju kort därefter. Skönt att vi klarar en pinne måste jag säga ändå, för att det var en tuff avslutning på The Basket Stadium i Walsall. Detta. Sen var det dags för Millwall. Ska vi se, vi har Millwall. Där har vi Millwall. Borta på The Den. Alltid tufft såklart. Tippade 4. Låg i det här läget 2. Senaste 5 hade de 3 vinster på. Och nyckelspelare är Shane Ferguson. Vänsterback eller vänstermitt. Ser ut som han har spelat mest vänstermitt vad det verkar. 3 mål, 10 ass, 7-26 i betyg. Har ju kontrakt med Millwall. Spelar ju i Newcastle tidigare. Och ja, var väl det inför match eller? Sid Nelson skadad. Ska vi se. Tät och hård första halvlek har jag skrivit här. Inte minst av oss. Vi drar ju på oss en hel del gula. 3 gula där inom en kvart. Ilev Jones Ray. Och tyvärr så tar ju de ledningen då 1-0 just innan paus. Ökar sen på till 2-0 just efter paus. Eller just efter är det väl inte, det 20 minuter in i andra. Vi reducerar och kvitterar sen genom Dagnell och Ilev. Ilev i mål på en kontring. Vet inte om vi riktigt förtjänar målen vi gör, men vi gör dem trots allt. Kändes ju oerhört bra att få med sig ett kryss från den, men så blev det ju såklart inte. FN vill ju uppenbarligen annorlunda och vi släpper in mål i 92. Det är så underbart spel ibland. Man blir så glad varje jävla gång. Förlust alltså. Sen hade vi då Doncaster hade vi. Sen hade vi Bury. Avslutade ju snyggt här med 3 raka segrar. Först mot Doncaster som spelar väldigt defensivt som ni kan se. 2 defensiva mittfältare och en central mitt och neddragna yttrar då. Det blir väldiga gap mellan lagdelarna här. Men de går ju för att spela väldigt defensivt uppenbarligen. Ett lag som är tippade 8 men låg i det här läget på en 22 plats. Och huserar väl där nere i botten. Har gått upp till en 20, men det är ju ändå botten så att säga. 1-1-3 senaste 5. Bara gjort 2 mål på dessa. Nyckelspelare för dem är, ska vi se, var han skadad? Nej, det var han nog inte, va? Där har vi honom, Connor Grant. I 14 matcher, 7-57 i betyg, kanske var dålig matchform den här matchen, jag vet inte. Hur som helst så, han är lånad från Everton. Kan ju inte vara Motherwell. Nej, han är Everton-produkt såklart. Motherwell var han på lån. Det ser ju ut som det på den där. När man går in på spelaren så ser det ju ut som han var i Motherwell först. Men det var han ju inte. Han var ju fan i Everton. Han var i Everton sedan 11. Så att hur som helst så är det här en match vi vinner ganska enkelt. De har dessutom 3 riktigt tunga pjäser i anfallaren Alcock, McCain och Stuckman, målvakten, skadade. Får då spela med
reservmålis Tom Bradley. Han har haft det tufft under de matcherna. Han fick stå 5 matcher, 12 insläppta. Och inget jättebra betyg. Tufft emot alltså. Tidig ledning efter 14 minuter. De kvitterar efter 30. Vi ökar dock, eller tar ledningen igen efter 31. Inte mycket anfallsspel från oss. Mer kriga och slita match det här. Men vi gör ju mål på de chanserna vi får. Och ökar sen på till 3-1 just efter paus. Och händer ju inte så mycket efter det. Vi håller dem väldigt kort i andra. En bra dag på jobbet och 3 poäng inkasserade. Ingen publikfriande match på något sätt. Sen var det dags för Bury. Ett Bury som går kräftgång deluxe. Tippade 7a. Låg på en 24 plats. Där de också ligger kvar. Var ju en ganska intressant taktik. Skulle ju kunna kalla det trebackslinje, men det är mer en fembackslinje. Så typ 5-3-2 skulle jag väl vilja kalla den där taktiken för. Och 1-1-3 senaste 5. Nyckelspelare för dem är Nick Clark. Kan det stämma? Leon Clark, som inte spelar mot oss uppenbarligen. Nej, han var skadad. Jag har skrivit där, ja. Clark, deras målis Angus Gunn var också skadad. Och Gerard Mousy. Clark som han saknar såklart har ju ändå gjort mål varannan match lite drygt sådär. Och det är ganska viktigt för ett lag nere i den där bottenstriden såklart. Fick ju då spela med sin backup keeper i Joe McDermott som är regen, 17 år gammal, 6 matcher, 15 insläppta. Otacksamt såklart i ett lag som Bury då. Vi kör över dem ordentligt i första halvlek och har 2-0. Låter de inte komma upp alls i andra. Det är knappt hur de försöker. Jag ser ju deras. De försöker slita sig till poängen här. Vi kan se. Ta en jäkla massa gula kort. 6 stycken. Och regelöverträdelser. 12-25 liksom. Säger ju en hel del. Om deras sätt att spela fotboll. Eller försöka kriga sig till. Jag vet inte om jag vill kalla det fotboll överhuvudtaget. Sen avslutningsvis då Port Vale. Ett seger där borta. Ett Port Vale som har haft oerhört tufft. Låg också på en 23 plats när vi mötte dem. Ligger de fortfarande på. Hade sin målis skadad även dem. Hade de inte alls det. Det är jag som läste på fel rad. Det är deras målis som är deras nyckelspelare. Så var det. Och han har ju fått jobba i år. Det måste man ju säga. Den gamle Newcastle-keepern Jack Onwick. Och ganska lovande där ett tag, men dog av något. Som så ofta förr så lägger vi grunden till segern i första halvlek. Genom 2-0. Dagnell och Iljev. Dagnell ökar på till 3-0 just efter paus. Sen kan vi bara bevaka hem det där och göra det bra. Och en fin avslutning på den här perioden med 3 raka segrar. När vi ändå är inne på matcherna kan vi ju faktiskt ta en titt på vårt cupspel också då. Kan börja med Johnstone Paint Trophy. Där vi slog ut Bury hemma, Scunthorpe hemma och är nu i final då mot Bradford. En första match vi förlorade 0-1. Dags för retur här om 3 dagar. Har en match i ligan emellan innan det var verka. Ursäkta mig.
i FA-cupen gick vi in mot Dagenham Redbridge, det var vi inne på. Sen fick vi kryss borta mot Coventry, förlorade sen hemma och är då ute ur FA-cupen i andra omgången. Så, då har vi gått igenom matcherna. Då ska jag väl ta en där. Ska vi ta en titt på ligan då och statistik och lite sånt där. Vi hakar ju på där om på playoffplats. Och det ser onekligen bra ut för att vi har i dagsläget så har vi faktiskt ett ganska bra grepp om det här. Vi har så gott som 7 poäng ner till Sheffield och Swindon just bakom. Eller just under det här strecket då. Vilket är skönt. Bradford går ju riktigt bra fortsatt. Toppar för Millwall. Sen är det Huddersfield, vi, Rotherham och Leighton just nu på den sista playoffplatsen. Det är lite intressant med två nykomlingar underifrån från League 2 på två playoffplatser. Det är kul, det är kul. Som vi sa, Swindon och Sheffield skuggar. Sen kommer även Southend, Coventry och Burton på samma poäng. Så att det är ju oerhört jämnt såklart. I botten är det inte lika roligt för Bury och Port Vale. Ja, inte heller egentligen Chesterfield. De har 6 poäng upp till ovanför strecket. 8 poäng upp för Port Vale. 12 poäng upp för Bury. Så Bury är ju ordentligt avsågade. Det ska bli... Jag har spelat 26 omgångar. Lite mer än hälften. Och ser vi på mål så är det Billy McKay i Oldham. Ett Oldham som ligger i botten. Så att de där det har varit viktiga mål det där, måste man ju säga. Dagenham med där uppe på en delad fjärde plats. Eller på en fjärde plats. Det är ju delat i topp mellan Billy McKay i Oldham, Lee Novak, Bradford och Lee Gregory i Millwall. Assist har ju vår spelare Gwion Edwards på 12. Fantastisk första säsong här i Crewe. 23 matcher, 4 mål, 12 assist, 7-47 i betyg. Oerhört bra värvning från Crawley Town. Och ja, mer där har vi Walsall's Anthony Forde och Steve McLaughlin. Anthony McLaughlin. Nej, Steven Anthony McLaughlin. McLaughlin. Något sånt. Shane Ferguson i Millwall. På snittbetyg, Robbie Patton, lånat från Cardiff City. 21 matcher, 1 mål, 9 assist. Är ju dock mer en defensiv kugge på mitten. 9 assist på en defensiv balansspelare egentligen. Bollvinnande mittfältare, det är ju riktigt bra. 7,76 som sagt. Och en passprocent på 76. Underbar säsong av Mr. Patton. Har vi även med George Iljev som öser in mål den här säsongen. Det är ju Dagenham också. 15 på Iljev och 16 på Dagenham. Saunders har ju gått skadad just nu ett tag. Uttända knäligament är tillbaka i träning och bör vara tillbaka här inom en vecka eller sådär. 17 matcher, 10 mål. Så han har också gjort det bra. Så det är ju 3 strikers som öser in mål egentligen. Det blir det 31-41 mål på dem i ligan. Vilket är en ganska stor del av det vi har gjort. Raif Parra i Huddersfield har flest utmärkelser som matchens spelare. Ryan Alsop och Jamie Jones flest nollor. Jesse Joronen i Swindon och Ben Onwick i Peterborough. Ja, det är Ben Onwick jag tänker på som stor talang. Inte den andra Onwick. Nåväl. Ser vi här på managerbyten om det har skett något här under den senaste tiden. Det har hänt lite här i december. Doncaster sparkade Paul Keegan var tillfällig och de anställde Stuart Pearce. Chesterfield tog in Chris Morgan istället för Danny Wilson som
tillfälle tog han in David Flitcroft, gamla mittfältaren i... jag kommer ihåg han från Blackburn i alla fall. Trodde jag, ja. Det är skumt. Ganska säker på han har varit i Blackburn, men uppenbarligen inte. Fel Flitcroft möjligen. Kan så vara. Nåväl, sen har även Port Wales tränare fått gå, Robert Page, vilket inte är så jävla konstigt kanske. Just nu har de Darren Serrill som tillfällig manager. Det är väl det som har hänt på managerfronten. Vi behöver inte gå in så mycket på vår statistik, för det börjar dra iväg mot 30 minuter här. Vi ska istället ta en titt på våra utlånade spelare som är Matthew Neal. Vänsterbacken, han var vi inne på. Behöver vi inte gå in på honom. Tom Quinn. Ingen spelare som är tänkt som kommer att ha en plats någonsin i det här laget. Charlie Kirk kan mycket väl vara en spelare att ha koll på för framtiden dock. I Forest Green i Skybet League 2. Ordinarie där, 12 matcher, 2 assist, 6,73. Helt okej, måste jag säga. Sen har vi Schoenecker. Möjligt att han kan ta en plats här, men är tveksam. Har inte gjort någon jättebra sejour i Gateshead och kan nog kanske få lämna efter säsongen. Johnny Higgin, strikern som aldrig får spela på grund av våra tre monster strikers. Blev ju utlånad då till Field. Något sånt. Dras just nu med en lättare hjärnskakning, men är nog snart tillbaka. Har gjort 4 starter, 4 inhopp och 3 mål i Vanarama National League North. Har gjort det bra där faktiskt. För Field. Så jag väljer att kalla dem. Ligger femma, så att de ser ut att kunna gå upp kanske. Intressant. Eller kul. Ska vi ta en liten snabb titt då på övriga ligor uppåt sett, Championship. The Barnsley, Preston, Bolton slåss i botten. Ja, Preston är väl i princip avsågad och där va. Reading, Ipswich just över. Just nu toppar Sunderland, alltså Crystal Palace, Villa. Det är många kända Premier League-lag där uppe. Slåss om det. Alvaro Negredo öser in mål för Middlesbrough som bara ligger 10 dock. Ser vi på managerbyten som har skett där under en december kan väl. Fulham sparkade Neil Lennon och har ersatt honom med Lee Clark. Bolton har tagit in Keith Millen. Ipswich har tagit in Alan Pardew. Intressant. Och då ska vi väl kanske hinna med en Premier League-check också. Ska vi nog kunna göra, va? Ser jag Brighton har det tufft tillsammans med West Brom och Hull i botten. Även West Ham slåss där nere oväntat nog. Chelsea har gjort ett litet ryck. Toppar 9 poäng för City. United bakom där. Och sen Arsenal och Liverpool. Så att Tottenham har halkat en del efter. Annars är det väl inga konstigheter. Hazard leder skytteligan. Ja, den jävla dagen. Även Alexis Sanchez ligger där uppe. Och Bobby Firmino. Callum Wilson som fortsätter gå starkt. Gjorde en hel del mål i fjol också. 18 ligamål. Det väl komma upp i något liknande i år vad det verkar. Ser vi på managerbyten som har skett här i Premier League så är det december kan vi väl kolla. Bilic fick sparken. De har då tagit in Antonio Conte. Så ser vi att Southampton sparkade Claude Puel, tog sen in Michel Laudrup. West Brom har sparkat Tony Pulis och har väl inte ersatt någon ännu. Det är det som har hänt i vår kära
Premier League. Men nu har det här dragit iväg bortåt en 30 minuter, så vi väljer väl att avsluta här, och jag säger adios amigos.